Det här med snö har alltid varit något som jag har älskat, måste jag säga. Snö och skidåkning och backhoppningen då, som kommer att bli min stora grej under tonåren. Pelle, som har en norsk mamma, växte upp utanför Oslo där vintersporten tidigt blev en viktig och naturlig del av hans liv. När Pelle var 6 år flyttade familjen till Sverige. Men vid den här tiden fanns inga tankar på segling, OS och America's Cup. Pelle drömde om att bli backhoppare. Det var jättefina vintrar på den tiden. Mycket snö i Göteborg och man cyklade ju då med skidorna arrangerade kring ramen på cykeln upp till Delsjöbackarna. Där jag var väldigt flitig och tränade så ofta jag hade en chans i Delsjöbackarna. Och sen var det ju Hindås som gällde. Den var ju lite större den backen, den finns ju fortfarande kvar. Men under backhoppningsperioden var det ju ganska många resor, speciellt i Norge då. När skidklubben anordnade resor till Kongsberg, vilket var backhoppningens mecka på den tiden. Med Bruna Rud och många andra kända olympier hjälpte till med att träna oss där i backarna i Kongsberg. Jag minns en tävling i Dals Ed där backrekordet låg på kring 50 meter. Och vi juniorer fick ju hoppa först. Och jag fick till ett, som jag själv tycker var lite kråkhopp. Det var väl lite boklövstil över det hela. Jag landade och tangerat backrekord. Men orkade inte riktigt hålla mig på benen. Det var för tungt där nere i Dumpa, som man säger på Norge, nere i svackan. Så det blev inte godkänt. Ja, det är klart. De större backarna, då kittlade väl lite grann när man står där uppe och ska iväg. Om man inte ser underbacken riktigt, utan inte vet riktigt var man kommer att landa. Bara den känslan när du lämnar stupet och flyger fritt där och hålla ordning reda på tentaklerna och skidorna. Och en och annan smäll fick man väl, kanske någon hjärnskakning någon gång ibland. Men man har som sagt överlevt det något sånär. Det är klart, man internationellt sett var man ju långt borta, men på distriktsnivå var hygglig standard för min del. Men framförallt, jag tyckte väldigt, väldigt mycket om det här tävlandet i backarna.